Anders, så står vi vid ett kvittrande ljud bakom oss. Ja, och kallt är det med. Och kallt och ruggigt, ja. Det är inget badväder direkt. Men det kommer så småningom. Det börjar närmast nu våren och premiär. Ja. Men vad är det som låter bakom oss här? Ja, här har vi fått hit den här sälskrämman som vi har satt ut tillsammans. Så gör vi detta då med SLU, SLU ja. Som driver detta. Så att det blir ett ganska stort intresse över detta här då, både från länsstyrelsen och hav. Vi fick ju bra connection där direkt, så att då tyckte vi att vi skulle prova på att sätta upp den här sälskrämman på det här området. Vi har väl cirka 50 meter här, ja, rätt över ungefär. Och skrämman har vi sänkt ner i vattnet här in, så att den är strax ovanför botten. Här är ungefär 3-4 meter djupt här ute, och då fungerar den ju som bäst, va? Så att här försöker vi då mota Olle i grinden, va? Ja, den sänder ju ett kvitt här nu på en särskild frekvens som gör att sälen inte tycker om detta. Och det är inget skadligt för några människor eller någonting sånt där eller andra fiskar, utan den ska vara ofarlig för det, utan det är en sälskrämma. Och det är knubbsäl som har varit här, vilket har väl varit det bästa med den sälen, att det är knubbsäl och inte varit gråsäl, för då hade det varit lite tråkigare. Ja, den är ju ett riktigt vilddjur. Ja, den slaktar på ett helt annat vis. Ja. Utan här har vi haft en som har legat upp under vintern fram till innan jul, så såg vi den senast, och då låg den vid pool 5. Ja, pool 5 utanför Ife, där hade han en sten eller vad guttade sig. Precis. Men sen försvann de, och Olle sa de trycks ut av vattenflödet här. Så. Ja, det hoppas vi på. Så det passar perfekt att sätta upp en skrämma när de är ute nu och stoppa dem så att de inte går tillbaka sen. För det såg vi att först var det en som gick upp, och sen helt plötsligt så var det minst tre som var uppe. Så. Ja. Här har vi då den här sälskrämman. Vi har två 24 volts batteri som vi byter var tredje dag. Och här har vi då själva givan med lite indikationer hur det inte funkar lite så. Och härifrån hörs knappt den här sälskrämman som vi har. Så att det är inget störande ljud alls härifrån.